Hallå, hallå, German Scientist heter jag, eller ja, jag heter ju inte så, men skitsamma, det här är en video. Ja, det är väl ganska uppenbart egentligen. Jag tänkte i alla fall ta och ge lite shoutouts till andra svenska spelkanaler här på YouTube. Jag fick idén av en kille som inte tänker shoutout här i början. Och jag tycker det är en bra idé, man ska värna om communityn och ge folk mer underhållning att titta på. Så först och främst har vi Westquick, han som gav mig den här idén. Jag såg han hade en video där han gav lite shoutouts och jag tyckte det var en bra idé som sagt. Och Westquick, han spelar främst, eller laddar upp, Call of Duty. Och det är väl främst Modern Warfare 2 och 3 han tycker om att spela. Händer väl kanske ibland att han laddar upp lite Call of Duty 4 och lite Black Ops kanske, men det är främst Modern Warfare 2 och 3 som sagt. Här är ett litet smakprov. Hallå där pojkar och flickor, mitt namn är Rasmus, eller Westquick, kör lite free for all på Dome. Jag brukar inte köra free for all om Modern Warfare 3, men det är mitt nya account. Om ni vill adda mig så heter jag Westquick och kör lite med Striker det här då, för jag tror jag har chansen då. Det var det, och härnäst kommer en kille som heter Sylve, en all-around skön snubbe som gör roliga commentaries, och även han spelar mest Call of Duty, och nu på senaste tiden har han nästan bara laddat upp Modern Warfare 3 här, så jag vet inte om han bara håller sig till det senaste spelet i serien eller om han ibland laddar upp gameplay från de tidigare, men han är värd att kolla in, så här är ett litet prov. Fan, det här är ju en som egentligen hade kunnat bli en milf, men det sket sig för alla töntar i den här lobbyn. De ragequittade bara för att jag var så jävla grym och bara slaktade allting. Liksom bara sprang runt och no-scopade dem med min ACR och grejer liksom. Och då bara känner de att vi måste sluta, för jag vill inte ta en förlust. Bara, men du är en jävla idiot, du får en förlust ändå när du lämnar matchen. Så det är bara att fatta, det är bara att ta underlag och kämpa istället. Ja, det var Sylve och nästa kanal är Tenjos, som jag länge trodde kallades, eller hette Tenoys, och det är med ett Z, men Tenjos, och han laddar mest upp, eller mest, han laddar upp allt möjligt, men jag subscribade för att jag älskar GTA och han laddar upp en hel del GTA gameplay. Han laddar även upp lite Call of Duty, både Modern Warfare 3 och en hel del zombies ifrån Black Ops också, och så han laddat upp lite Assassin's Creed och lite mer. Ta en titt. Det tror jag de tar. Alltså vi är typ obehövliga. Så länge vi har skott så... Skott... Ah! Men han kan komma ännu högre upp ju, för fan, nice. Ah, helikopter där uppe. Ta inte min helikopter. Ah, är det din helikopter? Ah, sad face. Jag är längst upp här nu i snipertornet. Oh, jävlar vad polisbilar! Kan ja, jag få vi skjuter dem, vi kan skjuter jag få... dem. Jävlar! Vad fan, vad tog min bazooka vägen under där? Nej! Oj! Sen har vi Dilfen här! Som laddar upp lite allt möjligt. Men främst, som jag sett av Call of Duty, Modern Warfare 3, lite Black Ops nu då. Men han har även doppat stortån i lite Battlefield 3 och NHL 12. Han laddar upp lite Minecraft ibland och här är ett smakprov. Den här matchen slutar väl någonting med 66-7 tror jag. Och det är helt okej slutscore. Men som sagt, det är på Nuketown, det är jäkligt intensivt och jag får ju upp en hel del chopper gunners och gunship, vilket gör att slutskåren spårar iväg lite grann. Och efter Dilfen, då kommer Simon som kallar sig Swedish Virus. Yes! I Swedish Virus är en trevlig polare som jag har, som laddar upp främst engelska commentaries, men han är svensk och han är en polare och han laddar upp svenska commentaries ibland, så det vore bara elakt att inte ha med honom här, eller hur, Simon? Va? Kommentera? Va? Yes. Ta en titt. Ingeborg, som German Scientist brukar säga. I alla fall, så det här är då MV3. Det är ett väldigt roligt spel tycker jag. Jag tror jag sa det också i min engelska kommentarer, att det liknar väldigt mycket Modern Warfare 2 och Black Ops för mig. Alltså, det är något med mapsen som får mig att känna som om jag spelar Black Ops, för mapsen är så skitiga, så gråa, så tråkiga, om jag nu kan säga det. Alltså, jag är ganska besviken på Infinity Ward. Alltså, en del maps liknar bara en stor sophög och jag vet inte vad. Det känns som Infinity Ward har frågat en elefant om inspiration. Och sist, men inte minst, utan störst, starkast och bäst.
Det är en allsmäck. Ja, Nikolace såklart, som ni förmodligen känner till, de flesta som ser den här videon, om ni prenumererar på mig kanske. Har ni hittat den här videon helt slumpmässigt så kanske ni inte känner till honom, men han är en av de största svenska kommentatorerna nu, tror jag. Han laddar upp Call of Duty, från vilket spel han än känner för, typ. Och även en del Street Fighter och andra fighting-spel som han tycker mycket om. Men varsågod Nico, take it away. Det är ingen kör med Dead Silence, eller när folk vägrar köra med Dead Silence, så är det ganska lätt när folk... när man har både Citro Pro och Dead Silence Pro såklart. Och sen har jag ett bra vapen såklart, PP90M1 med guld. Och gulden där är... Ja, det är ingenting, men det är alltid så här. Jag är guld, jag har dödat många med den här. Självförsvarsboost höll jag på att säga. Ska jag ta den här? Jag tar den här. Jag har sagt fel nu på den där mening. Men jag låter den här gå. Nu kör vi den här kommentaren. Så där ja, det var de kanalerna jag ville tipsa er om. Och det är mycket möjligt att jag gör fler videos som den här i framtiden. Om jag hittar några fler trevliga YouTubers som är svenska då. Ni får lämna kommentarer och säga om ni det här har hjälpt er hitta någon ny favorit kanske. Och sen så hörs vi. I en framtida commentary.